Operation Javier. Si, si. Det var inte den! Det var chapter 1. Oh. Alltså den här dör. Okej, nu den här jäveln alltså. Var redo ärligt nu. Ja. Var redo då! Men din... Ja. Jag tar shotgun. Ta shotgun, vi ska ha samma vapen. Kolla hur snabbt. Vi båda! Du tryckte heller. Jag tryck. Nej, du tryck inte. Det blev inte gud. Empty. Gå ner. Gå upp. Handgun. Handgun. Ja. Maskin. Alltså, gud. Vad sa maskin? Vart är den? Sa maskin. Den tog. Ja, bra, bra, bra. Det ska du ha. Bra, bra, bra. Där, var den? Försök förstå. Gå till handgun. Handgun. Vart är den? Kasta handgun. Bra, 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 bra. Kasta på han. På han. Yes. Jag kastar 100 handgun. Vad är det här? Vart är min handgun? Gå ner! Byt! Handgun! Shotgun! Jag vet! Fram. Kolla vad. Jag gav dig liv och du dör. Alltså är du trög? Empty! Handgun! Handgranate! Submachine! Submachine! Ser du? Du skjuter! Okej, hur ska vi göra här? Slice! Man kan inte slicea! Vad fan är de? Där, där, där. Jag dödar båda, tack varsågod. Nej, jag dödar båda. Alla-er. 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 A letter. Nej, a letter. A letter. Error. A letter. A letter. A letter. There's a letter. Yeah, a letter. There is a letter. A letter! Oh!